Alldeles strax så är det dags för lyftet av tredje delen av huskroppen. Och det här är Högmora ringväg då. Inspelat den 24 idag. Ja, torsdagen. Det är en torsdag i alla fall. 24 augusti tror jag det är. Klockan är 6:08 på torsdag morgon. Så, det är verandan där. Dörren till verandan. Nu vänder de rätt på den. Här är en bilist som försöker köra fram här.